in den här lilla videon för jag kan inte förklara vad jag har gjort. Men det här är ju jättesnyggt. Det är ett nytt verktyg som jag såg på lanseras på Wikidatas födelsedag. Så här kan vi alltså stå på Söderala socken. Kan, har vi någon annan socker? Jäkla dåliga jag har. Borlänge. Finns det socker? Ja, det finns det. Och så har jag valt svenska här uppe. Och så får man då välja hela. Men det här har bara land. Det var inte så bra. Vi kör Söderala igen då. Jag fattar den. Så då väljer man objektet. Och sen så kan man då få en trädvy på det hela. Och då var ersatt av var det trevligt. Och då så kunde man få reda att Södra Lands kommun som då blev det där. Och här har vi då Södra församling som var distrikten. Och så det här är ju liksom spännande för släktforskare. Hur vi håller ihop allting då. Socken, församling. Vi borde ju få in distrikt här va? Där har vi dem. Mm. Så det är väl lite fel i den här visualiseringen. Var vi står någonstans. Men det intressanta är ju att datat i sig är konsistent. Och håller ihop i Wikidata.